Ursäkta, nästa vecka är det den sista inlämningsdagen för skattedeklarationen. Har ni gjort er? Ja, det har jag. Fyller ni era skatteuppgifter på nätet? På nätet, jo. Ja. Blir det skatteåterbäring eller restskatt? No, jag får betala mera skatt och det kan jag berätta. Det är Socialdemokraternas fel. Ända sedan ni var riksdagsvalet så har allt blivit skit i det här landet. Fast nu betalade ni ju skatt för 2018 och då satt inte Socialdemokraterna i regeringen. Nej, det gjorde de inte. Och där ser man ju exakt hur lömska slug och sluga de är, sossarna. Tack. Nej tack.